Ja, för oss var det ju att komma ut lite starkare än vad vi gjorde förra matchen mot Västerås som vi blev översköljda av. Jag tycker första perioden, det är två lag som har otrolig respekt för varandra och för varandras spelvändningar. Så det hände inte mycket, vi stod och väntade på varandra. Det är nästan så Örebro spelar ett mer borta spel än vad vi gör. Jag tycker att de väntar mer på våra misstag. Vi gör några misstag, de får några chanser, men ja, i stort sett första perioden tycker jag är rätt så jämn. Och de har ett ribbskott och det där, men ja, väldigt chansfattigt i första. Och sen i andra, då jag vet inte, helt jätteskillnad på karaktären på matchen. Det blir mycket chanser åt båda håll. Jag tycker vi har lite hetare chanser, några frilägen. Fem riktigt heta chanser har vi. De får några chanser när vi schabblar i mittzon då. Men jag tycker perioden går till oss. Vi har några powerplay som vi måste få in puckarna på mål. Men vi leder efter två perioder och är nöjda med det då. Och i tredje, vi förstår att de ska komma ut och sätta press på oss. Jag tycker de gjorde det i slutet av andra. De drog ut till folk och ja, fick ner en djup på oss då. Men vi försvarar oss bra i tredje. De har chanser, men Erik tar första puckarna och vi får bort returerna. Vi är starka framför mål, så vinner rättvist. Tack Per. Och Jens, hur ser du på matchen? Nej, det är väl som Hella säger här, första perioden. Det har varit mycket snack om vårt hemmaspel och sådär. Senaste hemmamatchen då mot Oskarshamn när vi kom ut i full fart och tryckte tillbaka dem ordentligt. Gjorde inte mål. Idag kändes det, som Hella säger, vi var stor respekt och det kändes som vi funderade lite. Vi styrde lite mer, backade hem lite mer. Vi hade väl pratat om att vara lite försiktigare, men kanske inte så försiktiga som vi var inledningsvis. Men vi kände väl att det inte var läge riktigt att jaga på dem och driva på dem och bara forechecka. Utan vi kände att det kommer nog komma lite av sig själv ju längre matchen går. Vi har en tendens att göra det på hemmaplan. Så vi var väl rätt så nöjda. Tyckte att vi spelade bra försvarsspel och vi ligger rätt i mittzon och känner liksom att då är det lätt att räkna in i defensiven och sådär. Så vi tyckte väl att det var en helt okej första period från vår sida, trots allt. Andra perioden, ja, det böljade rätt så friskt där ett tag. När ljuset slocknade så kändes det som att det slocknade i huvudet på våra grabbar också en stund där. Och vi bjöd på frilägen och det svängde ordentligt där en stund, kändes det som faktiskt. Så att där var vi väl inte jättenöjda. Sen är det så att säga, i tredje så måste vi forcera lite och vi försöker liksom dra isär dem och tycker att vi skapar en hel del chanser och problemet är ju fortfarande vi gör inga mål. Man kan inte göra noll mål på hemmaplan liksom. Det kan man inte göra på bortaplan heller om man vill vinna, men det är väl där i problemet ligger just nu. Vi tycker att vi skapar tillräckligt mycket målchanser för att göra något mål, men tyvärr gör vi inte det just nu och det är beklagligt. Det är bara att ta nya tag.